sitter jag i min lilla musikhörna idag igen. Idag har jag min gitarr i mitt knä, för jag tänkte vi ska ägna oss åt del ett av gitarrduetter. Jag är ju inte bara träningslärare här i huset, jag har ju även lite gitarrelever. Och då är det kul om man kan göra något speciellt för er som spelar gitarr också. Så jag har 5 specialskrivna duetter åt oss här nu i liten egen anda. Och det här är ju för dig som inte har spelat så länge, som har nu lärt dig tonerna på de 2 tunnaste strängarna. Så de första 2 duetterna, där har vi tonerna E som är lös sträng, F med första fingret, första bandet, och G som ligger på 3:e bandet på första strängen. Så vi ska börja med en liten sån här, mjuka upp fingrarna, man blir lite kall och stel så här. Så vi ska öva det här växelanslag, ni vet, det här fingrarna som går. Man parkerar tummen här uppe på greppbrädan. Och sen så ska vi få pek och långfinger och promenera på strängen så här. Så vi ska ta en liten övning med de här 3 tonerna på E-strängen. Jag lägger ut här ovanför mitt huvud. Det kommer en liten notbild. Och då spelar man alltså 8:ondelar nu helt enkelt. Och för att vi ska spela tempo tillsammans så har vi metronomen här. Och metronomen, jag lägger den här bredvid så hörs den nog bra när den tickar. Och jag räknar alltid 2 takter före så vi är beredda. Då kollar vi på den här första lilla uppvärmningen här. 1, 2. 1, 2, 3. Nu! I duett nummer 3 så småningom, då ska vi ha 3 toner och börja på andra strängen. Så ska vi ha faktiskt tonen C som är med första fingret på första bandet. Och vi ska ha tonen D, oj, vi kan stänga av metronomen, den stör jag sen. C alltså med första fingret på första bandet, D, 3:e fingret på 3:e bandet och sen är det lös E-sträng. Så nu ska vi få öva det här strängskiftet där, strängbytet. Med C och D och E. Ni ser den lilla bilden som är ute. Då kommer en liten sån liknande övning på de här tonerna. Så jag lägger notbilden ovanför oss här. Och sen spelar vi nu den övningen på samma sätt med så kallad växelanslag här. Pek och långfingret promenerar 8:ondelar. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Så är ju det här register eller strängbytet från D till E. Då kan man göra lite extra övning och bara öva mellan D. Det kräver ju lite övning, allt sånt där så. Sen så tittar vi så småningom till vi kommer in på duett nummer 4 och 5 där. Men det tar vi sen när vi kommer dit. Då kommer vi lägga ut nu duett nummer 1. Och ni ser, ni har 3 toner att hålla reda på. Notvärdena är ju halvnoter och fjärdedelsnoter. Och så kommer en helnot på slutet av det lilla stycket också här. Så att ni koncentrerar om eran rytm där. Ni har halvnoter. Medan ni ser att jag har den röda notraden som är under. Där händer det lite mera saker helt enkelt. Så ni håller reda på eran stämma och ni får gärna ta en paus här i filmen helt enkelt så ni hinner titta på era noter. Och vill man ha notpapper utskrivet så här, då går man in på min sida här som heter www.btsmusik.se och så klickar man sen på den länken där står vid sidan av alla lektioner
så står det länkar till noter, då kan man få ut dem som pdf-er. För det är bra, jag vet det, jag vill ju ha, jag har ju alltid en penna högst hög så här. Så att när jag sitter och övar för mig själv, då noterar jag i mina papper så fort det är någonting jag snubblar över eller så här, ringar in och så det. Så det är alltid bra att ha ett papper, för då kan man skriva noteringar med fingrar och så vidare. Men nu i era noter här så har jag ju skrivit ut fingersättningen. Nollan, det betyder lös sträng såklart, och sen ettan är pekfingret och trean är långfingret. Det är det vi ska hålla det här på. Den här första duetten nu då, den går i andante står det här. Och andante betyder lugnt gående. Så, vi spelar nu duett nummer ett tillsammans. Och det är alltid repris på stycket, så går det inte bra första gången så kanske det går bättre andra gången. Så här åker vi från början. En, två, en, två, tre, fyr. Sagt som jag sa alldeles nyss. Ta en paus, backa tillbaka och ta gärna stycket en gång till så ni blir helt säkra på detta. Vi går nu vidare till duett nummer två. Där har vi ju samma tonmaterial. Ni har tonerna E och F och G. Och rytmerna är ju också fjärdedelar, en på varje pulsslag och ni har halvnoter och sen en lång ton på slutet så här. Helnot på slutet. Den här duett nummer två går lite raskare. Jag har skrivit moderato 72 och moderato det betyder faktiskt måttligt eller lagom helt enkelt. Så, Här kommer nu duett nummer två. Och ni spelar eran översta svarta notrad och jag spelar den nedre röda här. En, två, en, två, 3, 4. Direkt också om ni spelar fel ton, det låter det konstigt för att jag hör ju inte vad du spelar där hemma hos dig, så att ni måste faktiskt bara följa mig och metronomen, jag följer metronomen så vi ska ha en gemensam puls där. Nu kommer duett nummer tre och det var här jag pratade om att nu har vi tre toner fast från B-strängen, den andra strängen, så då ska vi trycka med pekfingret på första bandet, då har vi tonen C. Och så tredje bandet, med tredje fingret har vi D. Och så kommer den lösa E-strängen här. Så vi jobbar med de tre tonerna. Så stoppa gärna här om ni vill. Och titta lite grann noga på låten innan vi spelar den helt enkelt. Så ni vet vilka toner ni ska ha.
Och tempot på den här, det står moderato 78. Ja, så den ska gå lite raskare. Så här kommer nu den. Duett nummer 3. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Tycker är så bra när man har gitarr faktiskt. Det är att jag kan göra någonting som jag inte kan göra när jag spelar blås. Jag kan göra många saker på gitarr som man inte gör när man spelar blåsinstrument. För det första så kan man ju spela flera toner på en gång. Det kan jag inte på min fagott här eller på min saxofon eller så. Det är en ton, det är ett melodiinstrument. Men sen är det här mest fantastiska av allt när man sitter med gitarr. Det är ju att man kan prata samtidigt. Det kan jag heller inte göra när jag har en blåselever på morgonen. Då har man ju munnen full med andra saker. Men nu ska jag försöka vara tyst medan jag spelar. Men märkte jag kom emot en sträng lite fel här. Men det bjuder jag på en liten felspelning ibland. För det ska jag öva på också. För det är så här att det är väldigt kallt ute här. Och kallt inne på rummet så mina fingrar blir lite stela. Så jag får spela lite fortare nu. Här kommer vi nu till duett nummer 4 och 5 som nu har lite fler toner i sig. Vi ska nämligen ha 6 toner i våran melodispel nu. Så jag lägger ut nu en liten övning här inför de här 2 avslutande duetterna. Så ska vi ha nu från B-strängens lös B-sträng. Och sen ska man gå uppåt. Ni ser de här 6 tonerna här. Vi har B och sen har vi C med första. D med tredje finger. Och E som är lös. Och så F med första. Och G med tredje fingret. De här 6 tonerna ska vi ha. Och då gör vi nu en liten övning här. Jag lägger upp den här med 8-delar. De här växelanslagen. Så vi spelar 8-delar. Och vi tar med metronomen och håller oss till 74 slag. Det är 8-delar den här övningen. Ovanför mitt huvud nu. 1 och 2. Och 1, 2, 3, 4. Tar vi en repris på det här. Så man liksom får öva på de här tonerna så där. Så man känner sig säker, för nu kommer ju lite mera språng mellan tonerna. Så här lägger jag ut nu duett nummer 4. Så stanna gärna filmen här, kolla vilka toner som händer och vilka kombinationer som är här. Så här har jag varit lite lurig och gett lite olika greppkombinationer helt enkelt. Men vi ska nu åka här och nu står det andante. Lugnt gående. Lite så här. Då åker vi från början. Duett nummer 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4.
Yes. Det var nummer 4 där. Och ni märker, jag knotar på här och stör er eran stämma. Men ni ska liksom ha fjärdedelar, halvnoter och känna det här lugnet i det. Sen kommer vi till den sista duetten för dagen. Och den ska gå också i moderato, lite lugnt så fint, i 72. Så att vi har... Och de här tempobeteckningarna är ju för att man ska ha en... Veta hur fort man ska öva stycket helt enkelt. Man har en metronom så här, så är det bra att ställa den på den farten som är. Här ser vi ha åttondelar, så det ska vara lite glatt så här. Lite studsigt melodin så här. Och så vidare. Och jag gör min stämma till här. En, två, en, två, tre, fyra. Fem duetterna och lite grann att öva för er gitarrister också. Så att häng gärna med på min hemsida här. Jag lägger ut den här. Adressen är www.btsmusik.se och där finns det massa lektioner som passar även dig som spelar gitarr. Det är liksom teori och det är rytmövningar, rytmläsning och det finns samspelsövningar, allt möjligt sånt här. Bara gå in på min lista här och klicka på. Noter finns jag att skriva ut till de här duettlektionerna och så vidare. Så ha nu en riktigt bra dag. Öva på vidare på gitarren så kanske blir det en ny sån här Segovia så småningom.